Okay, it's nothing. Ah, don't make it out of the Never mind, we still got work to do. Moving down, jump all up in there. Bastard. I think you have an idea. Okay. Man kan använda din bössa och så använda IR-siktet och så använda distansen, liksom avståndet. Så lägger mig längst bort och då kommer han knappt se mig, men jag kommer ha din IR-grej där liksom. Ja. Tactics boys. Ja men jag så som du sa, sitta längre bort. Ja, ska göra det. Åh! Bara jag så här först. Vilken fight, gubbar, va? Ja, vänta, jag slutade väldigt snabbt, tyckte jag. Ja, det är bra. Ja, ni gick på det lite där, gubbar, kan man säga. Ja. Det har jag då. Det rör han sig. Du säger jag ingenting i siktet. Nej, jag vet inte. Jag bara håller tillbaka lite där så att jag kan få tid att hela. Men jag tar fram tillbaka så. Sprang. Sida. Ja. Det lät som fönstret blev sönderskjuten så... Frågan är så att det inte är skrävbussar på andra sidan mitt i mitten. Nej, det har jag inte kollat. Se till att du ser den. Nej, ser jag inte den. Här måste jag ha övertag, eller hur? Ja, jag tycker det. Ja, nu kommer ju skrävsen. Och det är nästan 60 000 i en trappa, plugg där. Trappa. Oh. Plåttrappa, eller? Ja. Någon gick på plåt, hör jag. Det kan vara trappa, kan vara något annat. Du hör ingenting. Du har steg. Ja, japp. Det kan jag inte vara utifrån, det måste vara framför mig. Eller under dig. Eller är det trappjärmen bakom mig? Nej, då hör du plåt. Ja, det måste jag höra. Här måste det vara. Fan, det kittade gubbar. Såg du det? Japp. Yep. Kan vara skrävbussar, som sagt. Är han död, jag bara? De vet vad det är nu, så du vet om det. Aj, men med pikarna, men nu så är han död. Tycker jag har lite buskar ut också, det är lite jobbigt. Han byter. Designers är slut! Han är på väg fram. Han är skadad, du hör det va? Japp. Har du någon annan kvar i M4? Han är inte mycket va? Nej. Jag byter inte nu. Nej. Var det buskarna eller? Ja, så är det kepslucken så smyger du fram till han sitter och tappar. Bara, jag behöver lite mer stamina. Nu har han hört dig att du byter. Jajamän. Där var han. Var det en gamle kompis?
resa sig upp nu, han rökt kanske. En granat nu vore lite jobbigt, tycker jag. Det är bara till vän som kan ha det. Ja. Han är som sagt skadad, han till vänster. Som fan vet du. Här kommer han, såg du? Jep. Lite mer upp. Han vet att det ligger med. Jag är med. Nej, det slår. Han är kvar till vänster där, jag håller på att pusta då. Jep. Alltså vet han att han har en till höger och en till vänster. Han har på att luta sin kompis antagligen, tror du inte det? Kan vara så. Ja. Vilken jävla situation då. Jag får säga att det är jävligt tråkigt att dra ut. Kommer han där va? Han rör sig där i alla fall. Ja. Vad i helvete? Jag får underhålla varandra lite där. Han är lugnt framme nu. Ja, jag såg det. Ja, var mot slut. Om att det skulle ge för en granat nu, gubbar, vad säger du? Kan ni slå av lasern? Vad sa du? Kan ni slå av lasern från visst? Så det är... Och du tittar på väst. Ja, det är sant, men... Vänta när jag slår igång igen och bara titta ut. Ja, det är för nära. Där var han. Han är där. Det var honom, vilken gubbe var det? Det är en gubbe kvar. Han har inte alls det. Idag har han ett igen två. Jajamän. Åh nej, hör han rör sig. Felis. Japp. Nu är vi på, gubba! Öppna dörren, lös oss gå ut! Okay, du ska öppna den dörren. Nej, jag pushar på, va? Ja. Jag tror det är en skärm, jag är inte säker. Jag måste vara under med. Om han är kvar. Jag hör inte längre nu. Nej. Ah, vad fan. Det är en skada i sådana fall som ska vara kvar. Ja, 7 minuter. Ja, vi hör inte längre. Nej. Den här killen var kittad, du herre jävla. Ja. Kolla vad det är rustig försäkrad. Mhm. Bra, då får du tillbaka den. Sen har jag kvar det.